Här bakom mig ligger 12 000 människor begravda, dödade i strid. Här finns också namn inhuggna i sten på 35 000 vars gravar inte är kända. Det är 47 000, en liten skärv av de 16 miljoner som miste sina liv i den största människoskapade katastrofvärlden dittills hade skådat. Och den öppnade med jubel. Vi som lever idag i en värld så fjärran 1914 års kan ha svårt att förstå detta. Samtidigt så är vi alla dess barnbarn. Vi bär på idéer och föreställningar, förhoppningar och fobier som blev till under denna tid. Den här tv-serien försöker skåda denna komplicerade konflikt underifrån och inifrån. Via ett antal vanliga människor som, precis som de som ligger bakom mig här, drogs med i skenet mer eller mindre mot sin vilja. Det vi nu ska ta del av är deras berättelser om det stora kriget. På några få dagar kunde vi resa från Atlanten till På spåren. Järnvägen band samman Europas mest avlägsna platser. Och avstånd var inte längre något vi talade om. Allt verkade möjligt. Bara vi önskade skulle det bli verkligt. Vi gladdes som barn åt de svindlande hastigheter som tekniken hade gett oss. Framtiden låg inom räckhåll. Den verkade så ljus och lätt. Vi anade inte hur skört allting var. Inte förrän sommaren 1914. Августа, я искала папу везде в поле. Папа! Колокола звонили часами. Пап! Я не знала, что произошло. Папа! В обычный непраздничный день колокола звонили только если где-то разгорался Папа! Пожар или случалось еще что-то страшное. Папа! Звон стоял не только у нас, но и в соседнем городке. Папа! В тот день они звучали особенно. Сильный звон предвещал беду и будто молил о помощи. Папа! Папа! Что случилось? Марина. Мой отец, полковник кубанских казаков, был гордым, жестким человеком. В этот день он меня обнял без единого слова. Fem veckor tidigare i Bosniens huvudstad Sarajevo. Den 28 juni 1914 gästas staden av den habsburgska tronarvingen Franz Ferdinand. Plötsligt hörs skott. Franz Ferdinand och hans hustru Sofie mördas på öppen gata. Mordet på tronarvingen försänker Europas äldsta dynasti i sorg och raseri. Det dröjer nämligen inte länge innan det står klart att mördarna kommer från grannlandet Serbien. De österrikiska generalerna kräver att man tar itu med terrorn och företar en straffexpedition mot Serbien. I Sarajevo införs undantagstillstånd och armén försätts i beredskap. Serbien söker hjälp hos det mäktiga Ryssland medan Österrike sätter sitt hopp till bundsförvanten Tyskland. Was unterschreiben wir dir nie? Ich muss an die Front. Hör auf, mich wie ein Kind zu behandeln. Du bist unser Kind. Das Vaterland braucht dich noch nicht. Ein Jahrgang nicht, aber mich braucht es. K.
Karl spricht mit allem dagegen, was er kann. Nimm doch Vernunft an. Ich habe das Gefühl, dass Dank ist, dass er so um ihn kämpft. Es geht nicht um Vernunft, es geht um Taten. Endlich! Peter, bitte. Was wird aus dem Vaterland in 20 Jahren, wenn ihr alle tot seid? Käthe Kollwitz är Tysklands mest kända kvinnliga konstnär. I hennes konst återfinns teman som social misär, uppror och död. Den övertygade socialdemokraten Käthe bor i Berlin med sin man Karl som är läkare. Det tyska riket med sin snabbt växande huvudstad har blivit en modern stormakt. Men vid makten sitter fortfarande den ärkekonservativa preussiska adeln och militären. De leds av kejsar Wilhelm den andre som tycks se på världen som på en teaterscen. Genom framgångsrika krig mot grannstaterna har Tyskland enats men också blivit isolerat. Man känner sig omringad av fiender. Österrike-Ungern med sin ålderstigne kejsare Franz Josef är den enda kvarvarande bundsförvanten. Wilhelm den andre ställer upp på hans krig. Druck und trostloses Gefühl. Gefühl der Unmöglichkeit, Peter hinzugeben. Willst du nicht doch warten, bis du gerufen wirst? Du hast mir einmal versprochen, dass ich niemals feige sein muss. Nie. Was hat das mit Feigheit zu tun? Alle gehen sie. Ich kann nicht zurückbleiben. Dieser Krieg, er wird alles ändern, alles besser machen. Verstehst du das nicht? Man spricht umsonst, weil der stumm zuhörende Junge mit Macht sich gegen das eigene Innere durchsetzt. Den tyska krigsplanen går ut på att först sätta in armén mot ärkefienden Frankrike. Det neutrala Belgien ses mera som en passage. Inom 6 veckor ska man ha besatt Paris. Sen kan man vända styrkorna mot Frankrikes bundsförvant, Ryssland. Det är upplagt för ett tvåfrontskrig, men tyskarna räknar med att slippa det genom att snabbt oskadliggöra Frankrike. Under de första dagarna i augusti 1914 förklarade tyska riket både Ryssland och Frankrike krig. Мужчины хвастались своим мужеством и презрением к смерти, как того требовали традиции. Они не показывали своих чувств. Но я вспомнила старый военный обычай, о котором папа мне всегда рассказывал. Жены шли вслед за воюющими казаками и старались быть как можно ближе к армии. Почему же должно в этот раз быть все по-другому? Только одно слово. Война, война, война. Против кого? Почему? Царь отдал приказ, а казак не задает вопросов. Fjorton år gamla Marina Jurlova kommer från en liten by i södra Ryssland. Som alla kobankosacker är hennes far ständigt beredd att ge sig ut i strid. Tsarens livgarde består av kosacker som ser tsaren som en gudasänd härskare. Nikolaj den andres Ryssland är till stor del fortfarande ett feodalt samhälle. I tsarens namn styr adeln, kyrkan och militären med oinskränkt makt. Samtidigt har man Europas högsta tillväxt och en snabbt växande arbetarklass.
Men det är bara ett fåtal som får del av det växande välståndet. Den stora massan lever i svår fattigdom. Allt oftare bryter ut revolter som hotar maktordningen. Den härskande eliten ser kriget som en möjlighet att säkra monarkins makt. Det splittrade riket ska än en gång enas under den rysk-ortodoxa fanan. Granne till den stora nationen ligger Sverige. Nyheter om kriget. Och än har vi ingen aning om hur det som händer kommer att drabba oss. Kom och köp. Köp tidningen. De vildaste rykten cirkulerar. Ingen vet vad som är sant eller fantasi. Kriget kommer snart till Sverige. Storkrig i Europa. Tyskland lär ha besatt Åland och ett par av de danska öarna. Danmark ska ha begärt hjälp av England. Kom och köp tidningar. Storkriget kommer till Sverige. Idag sa man att Tyskland förelagt Sverige ett ultimatum att inom 24 timmar till klockan 4 imorgon förklara sig för eller emot Tyskland. Fritjof Englund är uppväxt i Ulricehamn i Västergötland. Han är provinsialläkarens ömhudade son. Han tycker om det vackra här i världen, konsten, litteraturen. Nu har han kommit till Stockholm för att påbörja sina juridikstudier. Här väntar museerna, teatrarna och nya vänner. Kriget finns inte med i planerna. Fritjof har växt upp i ett land som närmar sig det moderna Europa. Vår folkmängd har ökat och vi har lämnat tiden av fattigdom, svält och utvandring till Amerika bakom oss. På åkrarna har värdet av våra skördar fördubblats sedan sekelskiftet. Vi har haft en ökande export av järnmalm och trä till länder som Tyskland och England. Hittills har vi gått mot framtiden i trygg medvind. Men nu hotar Sverige av att slitas med i den europeiska stormen. Precis som på kontinenten ringer kyrkklockorna över Sverige den 2 augusti 1914. Vi nås av rapporter om att Härnösand ligger under bombardemang, att ryssarna anfallit Gotland och att tyskarna intagit Danmark. Kriget verkar plötsligt nära och svenskarna förbereder sig på det värsta. Allt är ett kaos. Vi står inför händelser som är oss alldeles obekanta. Telegrafen smattrar av telegram. Telefonen är nästan omöjlig att komma fram på. Folk löser till sig guld i Riksbanken och här i stan är det rusning till bodarna efter mjöl och bröd. I Sverige stiger spänningen dag för dag med den eskalerande konflikten nere på kontinenten. I alla krigförande länder känner man att just deras land har blivit angripet och det gäller att försvara sig. Tyskar, ryssar, fransmän, österrikare. Alla tycker sig ha goda skäl att dra ut i krig. Der Junge muss über sich selbst bestimmen. So haben wir ihn erzogen. Wir haben ihn noch nicht erzogen, damit er ein braver preußischer Soldat aus ihm wird. Kaiser, Gott und Vaterland, Dieter? Wirklich? Das ist der Kaiser aus dem Spiel. Diese Jungen, sie sind so wie eine Flamme, so unbedingt, so glücklich, so ganz. Vielleicht beneidest du sie nur um diese Möglichkeit des freien Opferns. Das hast du zu verantworten. Nicht der Junge. Nicht der freie Wille. Du. Zu dem mein Sohn mich hinriss und zu dem wir Karl hinrissen. Ich muss etwas zu meiner veränderten Einstellung zum Krieg sagen. Zum ersten Mal empfand ich die absolute Gemeinsamkeit des Volkes. Ich empfand ein Neuwerden in mir, als ob nichts den alten Wertschätzungen noch standhielte, alles neu geprüft werden müsse. Framförallt skolelever och studenter från borgarklassen anmäler sig frivilligt. Många är inte ens myndiga. Det enda de oroar sig för är att inte hinna till fronten i tid för att få vara med om den ärorika segern. De har tyckt att livet känns innehållslöst, men nu får det äntligen en mening. I Tyskland får den här krigseuforin ett eget namn, Augusterlebnis, Augustiäventyr. Auch schon zu voll. Zu viel.
viele Kriegsfreiwillige. Kann es von uns denn zu viele geben? Peter geht gleich früh mit den anderen sich untersuchen lassen und nach der Kaserne. Um 6 Uhr kommen sie wieder. Überall abgewiesen. Wie kein Sinn. Hoffnung. Wir könnten Peter noch hier haben. Ja? Danke. In der Rupine ist auch Platz. Sag es ihm nicht. Käthe, bitte! In solchen Zeiten kommt es einem blödsinnig vor, dass die Jungen in den Krieg gehen. Das Ganze so wüst und hirnverbrannt. Der dumme Gedanke, sie werden in einem solchen Tollwerden doch nicht mittun. Und sofort, wie ein kalter Strahl. Sie müssen. Sie müssen. Die vorigen Jahre hatte ich Glück und ging frei, weil ich mir mit 15 mit der Kreissäge den Daumen durchgeschnitten hatte und das nicht gut verheilt war. Aber diesmal ging ich doch mit einigen Bangen zur Musterung und musste dann alles, was von mir verlangt wurde, für mich ergehen lassen. Na, welch Prachtexemplar von einem Krieger haben wir denn da? Kasser, Karl. Schon 26 Jahre und letzten Jänner ausgemustert. Ausgemustert? Ist das so? Willst du nicht für deinen Kaiser ein paar Serben verdreschen, guter Mann? Ja, wenn es bei den Serben bleiben tät, die Russen... Die Russen, die Serben, die Bosniaken, die brauchen immer alle eine Tracht Prügel. Hose runter. Na, Herr Hochwohlgeboren, da unten ist alles in Ordnung. Aber schauen Sie mal da, ich kann ja keine Faust machen mit dem Daumen. Ach so. Na, dann wirst du die Granaten mit der anderen Hand werfen müssen. Tauglich. Weiter. Tjugofemårige Karl Kasser är bonde i Kilp i provinsen Niederösterreich. I likhet med de flesta bönder har han ingen lust att dö på ärans fält när det finns fält hemma som måste brukas. I över 60 år har kejsar Franz Josef härskat över området där familjen Kasser bor. I dubbelmonarkin Österrike-Ungern samsas 8 nationaliteter i 17 provinser. Det är ett rike med många folkslag och stor kulturell mångfald. Under lång tid har de österrikiska och ungerska härskarna lyckats styra denna blandning av undersåtar. Men nu hotar jätteriket att falla samman. Polacker, tjecker, rumäner, kroater, italienare och bosniaker, alla vill bli självständiga. Men än en gång ska de förenas under den habsburgska fanan i kriget. Nummer 2018. Es wurden nun alle eingezogen, die früher untauglich waren. Bis auf zum 42. Jahr. Ich musste zum galizischen Infanterieregiment Nummer 80. Das war mir nicht leicht, statt zu einem deutschen, zu einem polnischen Regiment zu müssen. Welche Nummer? Nummer 2000. Die Montur war völlig zerlöchert. Dass wir uns in unserer Flickkunst üben konnten. Hey Kamerad, kannst du mir die Jacke rübergeben? Die Jacke, kannst du mir die mal geben? Also! Ich weiß nicht, wer von euch hier Deutsch versteht, aber ich sag's nur einmal, ja? Knöpfe lassen sich annähen, aber die Schuhe sind wirklich wichtig. Ihr werdet eine Unmenge marschieren müssen. Bis Moskau ist ein weiter Weg. Aber schau. Obwohl ich wusste, dass es so viele traf, war mir doch so schwer ums Herz. Ich dran dachte, alles zu verlassen, was mir lieb und teuer war. Und fortgehen zu müssen ins Ungewisse. Trots att Österrike-Ungern började kriget är man väldigt dåligt förberedd. Strategin går ut på att sätta in de största styrkorna mot det lilla Serbien i söder. Den långa gränsen mot Ryssland är dåligt försvarad. Och den starka ryska armén rycker fram mycket fortare än generalerna i Wien räknat med. Dessutom har fienden tagit del av hela krigsplanen genom en spion i generalstaben. Det utbryter förvirring bland de framryckande österrikarna med en 10 mil lång trafikstockning som följd.
Många soldater har ingen lust att strida för den österrikiska och ungerska överklassen. Särskilt bland den slaviska befolkningen finns det starka sympatier för fienden. Deras egna officerare talar inte ens samma språk som de själva. Polacker och serber som bor i dubbelmonarkin förväntas dra ut i krig mot sina landsmän i grannländerna. Slavnost nepřisaháme na Boha všemohoucím, jeho apostolskému veličenstvu, našemu knižeti a pánu Františku Josefu prvnímu. Re apostolico di Ungheria, granduca di Toscana, la nostra devozione del nostro bitvach, dovere. V bužach, starciach i przedsięwzięciach wszelkiego rodzaju, słowem, trupele nostre, stagure nostre, drapelure nostre. Einverständnis einzulassen, uns immer so, wie es den Kriegsgesetzen gemäß und braven Soldaten zusteht, zu verhalten und auf diese Weise mit Ehre zu leben und zu sterben. So wahr uns Gott helfe. Amen! Das Schwören hat einen halben Tag gedauert, denn es wurde auf 5 Sprachen geschworen, weil so viele Nationen zusammenkamen. Alle waren schon sehr erschöpft, denn die Menage war da schon so schlecht, dass wir glaubten, verzweifeln zu müssen. Und dann marschierten wir in voller Rüstung unserem Elend entgegen. Eiskalt überlief es uns, wenn wir daran dachten, dass es bald ernst würde. Demi-tour! Marsch! Я казак, я не боюсь. Я казак, я не боюсь. Я казак, я не боюсь. Я казак. Я не боюсь. Стой! Стой! Stell dir vor. Ausgerechnet in Neuruppin ist noch ein Platz frei geworden. Das ist ein echtes altpreußisches Regiment. Nee, Peter, französisches und russisches Geld ein. Wir trennen die Geldscheine dann wieder aus, weil im Falle einer Gefangennahme hingerichtet werden kann, wenn sich französische Banknoten bei ihm finden. Nee, ihm nur deutsches Gold ein. Mir geht es heute noch los. Gleich in die Kaserne. England hat uns den Krieg erklärt. Hast du was anderes erwartet? Jetzt sind alle gegen uns. Alle. Es ist zu spät, Karl. Danke, Mutter. Das werde ich dir nie vergessen. Den 4 augusti förklarar Storbritannien Tyskland krig. Angreppet på det neutrala Belgien väcker vrede och ilskna britter plundrar tyska butiker. 100 000 man skickas till det lilla landet. När världens mäktigaste nation med alla sina kolonier nu ger sig in i kriget förvandlas det från en europeisk angelägenhet till ett krig som hotar att infatta alla världens nationer. Men de nordiska länderna gör allt för att hålla sig utanför. Redan samma dag som Tyskland förklarar krig mot Frankrike utfärdar Sverige en neutralitetsförklaring. Om neutraliteten kommer att hålla vet vi inte. Belgien hade aldrig bett om kriget men blev ändå söndertrampat. Sverige är också omringat. I öster har vi Ryssland, i söder Tyskland och i väster går de brittiska krigsskeppen. Och även om neutraliteten håller så kommer den att kosta. Vår ekonomi är beroende av exporten och utan allierade är Sverige avskuret från omvärlden. Vi hotar att slungas tillbaka till det fattig-Sverige vi nyss varit. Och medan vi klamrar oss fast vid freden gör andra nationer allt för att få sina söner att söka kriget. Justin, in ein paar Wochen bin ich wieder daheim. Ich grüße Paris von dir. Küssen uns. Er dankt mir, ich danke ihm. Das plötzliche Gefühl, der Junge wird sterben. Der Abschied von meinem Schatz war gefasst. Nur als der Zug sich in Bewegung setzte, griff ich noch einmal in jähe Angst nach ihm, ließ ich doch alles, was mir das Leben lebenswert machte, in dieser schweren Stunde zurück. Départ au front. Triste journée.
J'ordonne à mon épouse de partir, de disparaître, de ne pas chercher à me revoir à la gare. Cela m'ôterait, lui dis-je, le peu de courage qu'il me reste. Я целую Нурию в последний раз. Она кричит: «Ты обещал не плакать». Мне стало стыдно. Мои товарищи поют, а я не могу сдержать слез. Вы едете на войну? Да. Можно мне с вами? Если ты этого хочешь, девочка. До границы на фронт можно? Все равно, когда мы приедем на фронт, война уже закончится. Ну, поехали! Я не преувеличу, если я скажу, что я не испытывала угрызения совести ни страха. Я была казачкой, и, как и остальные женщины, я следовала слепому инстинкту сопровождать мужчин на войну. Я попала в этот дикий поток, просто беспомощно плыла по течению. Это было приключение, о котором я всегда мечтала. Under sensommaren 1914 rullar trupptransporterna genom Europa. I åratal har militärstrateger på alla sidor siktat på den här dagen när budskapet lyder: det råder krig. De tekniska landvinningarna gör det för första gången möjligt att i ett slag mobilisera miljoner soldater. En minutiöst utarbetad logistisk plan sätts i verket. Varje soldat blir anvisad en särskild kupé och varje tågväxel ligger rätt. Fulla av iver störtar sig länderna in i kriget. Alla lika övertygade om en snabb seger. Mars 4 1914. Papa nous annonce que la guerre est déclarée entre la France et l'Allemagne. Le 28e, le 30e et le 147e régiment sont déjà partis pour la frontière. Les soldats sont joyeux. D'ici, on peut entendre les canons. Allez, mange. Taille d'Edgar s'est confirmée. Les soldats ont pris la fille et la baïonnette pendant que la cavalerie poursuivait l'arrière-garde allemande. Les Alsaciens portent en triomphe les côtes frontières qu'ils ont déracinées. 10-årige Yves Congar växer upp i Sedan i norra Frankrike. Hans far är för gammal för att delta i kriget, men han minns mycket väl det förra kriget, katastrofen som inträffade 1870-71. I det kriget spelade Yves hemstad en viktig roll. Här förlorade Frankrike det avgörande slaget mot ärkefienden Tyskland och tvingades att avträda Alsace och Lorraine till segraren. Det blev ett nationellt trauma. Som fransmännen ser det kan det mäktiga grannlandet när som helst förvandlas till ett monster som man inte kan förhandla med. Och därför har man tålmodigt och framgångsrikt byggt en allians med Ryssland som även Storbritannien gått med i. Heureusement qu'il n'y avait pas d'avion en 70. Je suis pas chargé par machine. Mais c'est nous qui avons les meilleurs avions, n'est-ce pas papa? Voilà un brig avec la ses bombes sur les bords. Je les vois nulle part, tes avions. C'est normal, ils se cachent derrière les nuages. Et puis, boum, ils vont tout faire exploser. La grande bataille n'a pas encore commencé. Il y a des avions allemands qui viennent nous bombarder. On les descendra à coups de canon. Nous en avons déjà abattu entre Florentville et Carignan. Aujourd'hui, les avions Alboche nous ont survolés. Oui, ils ont changé de cap. De flesta anar inte vilken sorts krig de är på väg in i. Tappra hjältar till häst har tjänat ut sin roll. I åratal har stormakterna samlat på sig helt nya vapen med en ofattbar förstörelsekraft. Ända sedan sekelskiftet har utvecklingen av nya bepansrade slagskepp ingått i kapprustningen mellan Tyskland och Storbritannien, som båda vill behärska haven. Och detta krig ska öppna ännu en krigsarena. Luften.
tekniska underverk som flygplan och luftskepp förvandlas till mordmaskiner. In dieser Woche ging es mir merkwürdig. Es war gewissermaßen ein Waffenstillstand eingetreten im Gefühl. Brauchte nicht mehr zu weinen. Mitunter war ich ganz froh. Da der Junge noch lebt, schleicht sich das Empfinden ein. Es wird vielleicht nicht so schlimm. Dazu kommen die guten Kriegsnachrichten aus Frankreich. In einigen Wochen ist es da vielleicht erledigt. An der Ostfront tobt seit Tagen die Schlacht. Auf der ganzen, fast 400 Kilometer langen Linie wird wütend gekämpft. Wenn man ganz still ist und aufpasst, fühlt man den Erdboden leise zittern. Es ist ein unheimliches Gefühl. Die Russen morden Frauen und Kinder in Ostpreußen. Eine, die dabei war, das auf dem Markt erzählt. Du willst mich doch bloß erschrecken. Da falle ich nicht drauf rein. Sie haben eine Frau an den Scheunentor genagelt. So. Die Russen kommen doch nicht hierher. Oder? 12-åriga Elfriede Kor växer upp i Schneidemühl i provinsen Posen. Flickan bor hos sin mormor och går i skolan i den lilla stan. Schneidemühl ligger i utkanten av Tyskland, bara några kilometer från gränsen till den del av Polen som behärskas av Ryssland. I likhet med många andra skolbarn i Europa börjar Elfriede att skriva en krigsdagbok den 14 augusti 1914. Wie heißt es doch so schön im deutschen Dichterwort? Viel Feind, viel Ehr. In der Schule haben die Lehrer gemeint, wir hätten die vaterländische Pflicht, nicht mehr fremde Wörter zu gebrauchen. Ich habe zuerst nicht gewusst, was sie damit meinen. Beginnen wir mit dem Französischen. Eine Sprache, die sich wie ein Krebsgeschwür in unserem schönen Deutsch breit macht. Jetzt ist mir klar, man darf nicht mehr Adieu sagen, weil es Französisch ist. Es ist uns eine Ehre, leb wohl oder auf Wiedersehen zu sagen. Meinetwegen auch Grüß Gott. Wir haben eine kleine Blechkasse gekauft, in die wir 5 Pfennige legen wollen, wenn wir uns versprochen haben. Der Inhalt dieser Kriegssparkasse wird zum Einkauf von Strickwolle für unsere tapferen Soldaten verwendet. Aber meine Mama sagt immer... Wir bezeichnen eine deutsche Mutter nicht mit diesem weichlich gallischen Namen. Mama muss ich von nun an Mutter nennen. Aber Mutter ist nicht zärtlich genug. Ich will Mutchen sagen. Das kann ja interessant werden. Fesselnd, Elfriede. Es heißt fesselnd. De tyska militärstrategerna räknar inte med något snabbt ryskt angrepp. Men redan i mitten av augusti 1914 tränger 2 stora ryska arméer snabbt fram genom Ostpreussen. Tsarens plan är brutalt enkel. Miljoner soldater skickas mot Berlin. Efter bara några dagar befinner sig tyskarna i ett 2-frontskrig. Die Menschen werden unruhig. Ich habe gehört, dass schon einige Familien Schneidemühl verlassen haben. Wenige Kilometer vor der Stadt beginnt man damit, Schützengräben auszuheben. Was machst du denn da, Elfriede? Ich versuche nur eine Übersicht über unsere Vorräte zu bekommen, falls wir auch weg müssen. Es sind heute schon wieder Flüchtlinge aus Ostpreußen durch die Stadt gezogen. Ich gehe nicht weg aus Schneidemühl. Dann bleibe ich bei dir. Oh, kommt ja. Großmutter, hab doch keine Angst. Der Kaiser sorgt schon für uns. Oh, Kindchen. L'Allemagne a envahi le territoire belge. Et l'Angleterre vient de déclarer la guerre à l'Allemagne. 10 nations sont maintenant en guerre. Les Belges ont fait sauter 2 ponts. Il y a aussi de la dynamite sur les ponts de Sedan. Qu'est-ce qui se passe, papa? Les Allemands. Ils approchent. Mais papa, on a presque libéré l'Alsace. Les Boches ont fui comme des lapins. C'est écrit ici. Arrête avec ça, Yves! La seule chose pour laquelle tu peux croire ce que disent les journaux, c'est la météo. Pas ce qui se passe à la guerre. Il semble que ce ne soit pas vrai. Mon père avait raison. Ici,
Il faut entendre les coups de canon qui n'arrêtaient plus. Aussi les tirs des fusils et des mitrailleuses. Grand-père, il parle toujours de la guerre de 1870. On se demande si toute la ville va exploser. Kriget störtar kontinenten i avgrunden. Det drar fram över tätbefolkade områden och sprider skräck och rädsla. Kvinnor, barn och åldringar flyr undan de framryckande arméerna och de dödliga granaterna mot en osäker framtid. Hundratusentals människor flyr undan den ryska armén i Ostpreussen. Från Galicien flyr 100 000 judar mot Wien. Över 800 000 belgare flyr undan de framryckande tyskarna. Men allra värst är det på Balkan. Där söker mer än 1 miljon serber undkomma de hatiska trupperna från Österrike-Ungern. Såna här scener har inte synts i Europa på över 100 år. Majka bi nas obgrejala svojim rukama kao krilima, ali vode nigde, samo u dubljenima konjskih kopita. Kažečicom smo crpili gutlje te ustajale zagađene tečnosti. Pojechaliśmy do Orza. Tu spaliwszy im wszystko i wszystko zabrawszy, zostawiono tych nędzarzy w gołym popiele. Siedzą na tobołach z całym swym mieniem, drżąc zimna, gorzej niż na pustyni. Onze Emil ging naar Zevenkotel. Met 1 paar schoenen. En daarna heb ik hem niet meer gezien. Ik denk vaak aan hem, zoals aan mijn broers en zusters. Maar Emil mis ik het meest. We hadden nur Zeit mitzunehmen, was in einen Koffer paste. Ik hatte nur den einen Gedanken im Kopf. Wo sollen wir bloß hin? Wo sollen wir um Gottes Willen bloß hin? I Sverige förstärker vi gränserna för att stå emot kriget och hålla kaoset borta. De som först kallas in till militärtjänstgöring är de så kallade landstormsmännen. Det är åldringarna inom försvaret, 35-42 år, med gamla slitna uniformer. Landstormsmännen sätts att bevaka nyckelpunkter som broar och järnvägar. I skärgårdarna ska de vara beredda på att ta emot den ryska flottan. Men snart ska långt fler svenska män än landstormsmännen beröras av kriget. Örebro, ja. En tisdag i slutet av oktober. Ja. Karlsson? Vi är en brokig skara som får trycka in och bli sjukvårdare i kronans tjänst. Lindblom? Ja. Det var bland annat 47 Lindblom. Englund? En ung montör, ja, från Katrineholm. Larsson? Ja. Sen har vi en 48 Larsson, badmästare i Bie. Bengtsson? Ja. Och den som kommer att stå mig närmast, 32 Bengtsson. Pastor härifrån Örebro län. Alla så långt bort från sina riktiga element. Trots vår vilja att stå neutrala kan Sverige bli anfallet och tvingas in i det nya kriget. Varje övning tas på största allvar. Repetitioner under stress för att vi ska vara så förberedda som möjligt om vi hamnar under fiendens hot. England? I den där typen av benbrott ska spjällorna ligga på andra sidan. Allt är så overkligt och skrämmande. Men ibland när jag tänker på det så drabbas jag av ett kraftigt glädjerus när jag tänker på vad jag kanske kommer att få utföra. Jag ber att Gud ska ge mig styrka och manligt mod och att jag blir en hedlig man och soldat om striden väl stundar. Under hela året som föregått krigsutbrottet har våra möjligheter att försvara vårt land väckt politisk storm. Det här är bilder från några månader före krigsutbrottet. Vi ser det så kallade bondetåget där över 30 000 bönder samlades på borggården vid Stockholms slott. Kungen, Gustav V, ville satsa kraftigt på försvaret. Högern var med honom och nu ville även många bönder visa att de stod på kungens sida. Kungen fick vid den här tiden inte lägga sig i politiken på det här sättet. Och den liberala regeringens stav, som inte ville rösta, krävde kungens ursäkt. Kungen vägrade och regeringen avgick. Det hela slutade till militärens fördel. Flottan skulle moderniseras och fälthären fördubblas till att bestå av 220 000 man.
Mardi. Terrible mardi. Ils sont là. Les barbares défilent tout près de nos fenêtres. Nous entendons un ordre brutal. Cela ressemble à quelque chose comme... Fransmännens strategi är helt och hållet inriktad på offensiv. Generalernas nya doktrin förespråkar permanent anfall, vilket de hoppas ska ge dem seger. Krigsplanen går ut på en snabb återerövring av Alsace och Lorraine. Segern ska säkras genom de franska soldaternas överlägsna stridsmoral. Ingen är inställd på försvar. Men den franska offensiven kör fast. Istället dundrar det tyska krigsmaskineriet fram genom Frankrike. 3 veckor efter krigsutbrottet går tyska trupper in i Sedan. Les Allemands sont à la porte de Monsieur Benoît. Ils vérifient qu'aucun soldat ne s'y cache. Ils ont abattu le chien, car ses aboiements pouvaient prévenir les Français de la présence de patrouilles allemandes. Tyskarnas framryckning genom Frankrike och framförallt Belgien kantas av grymheter. Man såg Belgien som en passage och hade inte förväntat sig något motstånd. Men belgarna försvarar sig styvnackat under parollen "Vi är ett land, ingen genomfartsled". Det går rykten om både partisaner och krypskyttar. Man beskjuter kyrktorn eftersom de kan härbärgera utkiksposter. Ovärdeliga historiska byggnader totalförstörs. Över 6 000 belgare får sätta livet till i gisslantagningar och arkebuseringar, vilket upprör människor över hela världen. Tyskarnas agerande används i motståndarnas propaganda. Krigsförbrytelser som faktiskt ägt rum överdrivs kraftigt. Av pur och skär mordlust ska tyska soldater ha slaktat kvinnor och barn. Den sortens beskrivningar sprids särskilt i Storbritannien, där det inte finns någon allmän värnplikt, utan armén är beroende av frivilliga. De värsta illdåden står de habsburgska trupperna i Serbien för. Med hjälp av massavrättningar försöker man kuva civilbefolkningen. De ryska truppernas intåg i Ostpreussen skrämmer upp de tyska invånarna. Framförallt kosackerna plundrar de erövrade områdena. Tyskarna sätter in alla tillgängliga reserver i öst. Gott, der Herr hat unseren tapferen Soldaten die Hand geführt und ihre Waffen gesegnet. Die Russen sind zu Tausenden zerschmettert worden, mit Mann und Ross und Wagen. Der Kaiser hat befohlen, dass nach so vielen Siegen die Schule ausfallen soll. Das ist ein noch größerer Sieg als Sedan im Jahre 1870. Die Nachricht kam so spät, dass wir noch Mathematik und Geografie hatten. Leider. Denn es hat viel mehr Tote und mehr Gefangene gegeben als bei Sedan. Jeden Tag so eine Schlacht. Wir müssen nie wieder in die Schule. Ruhe. I slutet av augusti 1914 lyckas tyskarna slå tillbaka den ryska armén i Ostpreussen. Det innebär att försöket att besegra Tyskland genom en snabb offensiv från öst har misslyckats. Tyskarna tar 100 000 ryska krigsfångar och 30 000 ryssar dör i det masuriska sjöområdet. Ich muss die ganze Zeit an die Russen in den Sümpfen denken. Stell dir vor, wie sie untergehen. Erst die Brust, dann die Schulter, dann das Kinn, dann der Mund und alles. Elfriede, das ist unheimlich. Langsam macht der Krieg keinen Spaß mehr. Bis Weihnachten ist alles vorbei. Hauptsache, wir verlieren nicht. Großmutter sagt, wir haben noch nie einen Krieg verloren, seit sie lebt. Das ist schon ziemlich lange. Und den verlieren wir auch nicht. Also, meine Herren,
dann wünsche ich guten Appetit. Wollen wir es uns mal schmecken lassen und mal sehen, was die... Nous sommes étonnés d'être encore en vie. Tout semble irréel. Mais nous devons nous y habituer. Ce don est rempli d'Allemands. Un officier, le capitaine Nemnik vit chez nous. Regarde, pour toi. Tenez de mich. Ce matin, il a fait cuire 4 poulets. Son officier d'ordonnance en mange un entier à lui tout seul. Qu'est-ce que tu écris là? Des devoirs. De l'histoire. Et de quoi ça parle? Des 1. C'est ce que j'ai lu dans notre cours d'histoire. Les 1 sont venus en France et ont tout brûlé sur leur passage. 1400 ans de civilisation plus tard, comment est-il possible d'avoir une race aussi barbare et destructrice en Europe qui laisse de telles atrocités partout dans son sillon? Sur lesquelles j'écris la vérité, devrait être agrafé au dos de l'empereur Guillaume. Sonnabend 10. Oktober 1914. Antwerpen ist gefallen und der Himmel ist zum ersten Mal wieder blau. Ach Karl, das ist ein Zeichen. Es muss ein Zeichen sein, wo er doch gerade an die Front abgerückt ist. Diese Fahne, Käthe. Ich weiß, Karl. Ich weiß. Heute geht es nicht anders. Zum ersten Mal in unserem Leben hängen wir Sozialdemokraten, die wir bewusst sind und bleiben. Heute, am 10. Oktober, die schwarz-weiß-rote Fahne des Kaisers heraus aus der Jungstube. Das gilt unserem Peter und Antwerpen. Vor allem aber unserem Sohn. Tyskarna kan fira erövringen av Antwerpen 9 veckor efter att man gått in i Belgien. Enligt planerna skulle Belgien vara avklarat på 9 dagar. Tyskarna var lika lite förberedda på belgarnas motstånd som på slagkraften i den brittiska yrkesarmén. I ett slag som varade i flera dagar stoppade fransmän och britter tyskarna strax före Paris. Det blev en vändpunkt i kriget som i Frankrike går under beteckningen Undret i Marne. En mycket viktig seger efter de första veckornas ideliga förluster. Fortsatta tyska offensiver misslyckas, men det gör också offensiverna på fransmännens och britternas sida. Soldaterna är helt enkelt slutkörda. Efter bara 3 månaders krig har över 1 miljon soldater stupat. It is my sad duty to inform you that your son, in the accomplishment of his duties towards king and country, a fait le plus grand sacrifice que la République peut demander pour la gloire et l'honneur de la France. Ewig wird Ihnen und Ihrer Familie der Dank des Hohen Erzhauses Habsburg und all seiner Mitglieder gewiss sein. Seien Sie versichert, dass dieser Tod была не напрасной и никогда не будет забыта. Это случилось во время нашей последней атаки, когда ваш сын отважно ринулся в бой. Wir, die Offiziere, trauern mit Ihnen über den Tod dieses herrlichen Kameraden und liebenswürdigen Menschen. Wir begruben ihn, wo fiel. Es wird eine Nachricht von seinem Regiment sein. Vielleicht ist er verwundet. Vielleicht kann er nicht schreiben. Oder Gott behüte gefangen.
Gamla Marina Jurlova kommer från en liten by i södra Ryssland. Som alla Kobankosacker är hennes far ständigt beredd att ge sig ut i strid. Tsarens livgarde består av kosacker som ser tsaren som en gudasänd härskare. Nikolaj den andres Ryssland är till stor del fortfarande ett feodalt samhälle. I tsarens namn styr adeln, kyrkan och militären med oinskränkt makt. Samtidigt har man Europas högsta tillväxt och en snabbt växande arbetarklass. Men det är bara ett fåtal som får del av det växande välståndet. Den stora massan lever i svår fattigdom. Allt oftare bryter ut revolter som hotar maktordningen. Den härskande eliten ser kriget som en möjlighet att säkra monarkins makt. Det splittrade riket ska än en gång enas under den rysk-ortodoxa fanan. Granne till den stora nationen ligger Sverige. Nyheter om kriget! Och än har vi ingen aning om hur det som händer kommer att drabba oss. Kom och köp! Köp tidningen! De vildaste rykten cirkulerar. Ingen vet vad som är sant eller fantasi. Kriget kommer snart till Sverige. Storkrig i Europa! Tyskland lär ha besatt Åland och ett par av de danska öarna. Danmark ska ha begärt hjälp av England. Kom och köp tidningar! Storkriget kommer till Sverige! Idag sa man att Tyskland förelagt Sverige ett ultimatum att inom 24 timmar till klockan 4 imorgon förklara sig för eller emot Tyskland. Fritjof Englund är uppväxt i Ulricehamn i Västergötland. Han är provinsialläkarens ömhudade son. Han tycker om det vackra här i världen, konsten, litteraturen. Nu har han kommit till Stockholm för att påbörja sina juridikstudier. Här väntar museerna, teatrarna och nya vänner. Kriget finns inte med i planerna. Fritjof har växt upp i ett land som närmar sig det moderna Europa. Vår folkmängd har ökat och vi har lämnat tiden av fattigdom, svält och utvandring till Amerika bakom oss. På åkrarna har värdet av våra skördar fördubblats sedan sekelskiftet. Vi har haft en ökande export av järnmalm och trä till länder som Tyskland och England. Hittills har vi gått mot framtiden i trygg medvind. Men nu hotar Sverige av att slitas med i den europeiska stormen. Precis som på kontinenten ringer kyrkklockorna över Sverige den 2 augusti 1914. Vi nås av rapporter om att Härnösand ligger under bombardemang, att ryssarna anfallit Gotland och att tyskarna intagit Danmark. Kriget verkar plötsligt nära och svenskarna förbereder sig på det värsta. Allt är ett kaos. Vi står inför händelser som är oss alldeles obekväma. Vi står alla porte de monsieur Benoît. Il vérifie que Castle Dan aussi cache. Ils ont abattu le chien, car ses aboiements pouvaient prévenir les Français de la présence de patrouille allemande. Anna! Wir beide gehen links, Eckbert und Ingbert, sie gehen rechts rum. Vorsicht! Tyskarnas framryckning genom Frankrike och framförallt Belgien kantas av grymheter. Man såg Belgien som en passage och hade inte förväntat sig något motstånd. Men belgarna försvarar sig styvnackat under parollen "Vi är ett land, ingen genomfartsled". Det går rykten om både partisaner och krypskyttar. Man beskjuter kyrktorn eftersom de kan härbärgera utkiksposter. Ovärdeliga historiska byggnader totalförstörs. Över 6 000 belgare får sätta livet till i gisslantagningar och arkebuseringar, vilket upprör människor över hela världen. Tyskarnas agerande används i motståndarnas propaganda. Krigsförbrytelser som faktiskt ägt rum överdrivs kraftigt. Av pur och skär mordlust ska tyska soldater ha slaktat kvinnor och barn. Den sortens beskrivningar sprids särskilt i Storbritannien, där det inte finns någon allmän värnplikt, utan armén är beroende av frivilliga. De värsta illdåden står de habsburgska trupperna i Serbien för. Med hjälp av massavrättningar försöker man kuva civilbefolkningen.
De ryska truppernas intåg i Ostpreussen skrämmer upp de tyska invånarna. Framförallt kosackerna plundrar de erövrade områdena. Tyskarna sätter in alla tillgängliga reserver i öst. Gott, der Herr hat unseren tapferen Soldaten die Hand geführt und ihre Waffen gesegnet. Die Russen sind zu Tausenden zerschmettert worden, mit Mann und Ross und Wagen. Der Kaiser hat befohlen, dass nach so vielen Siegen die Schule ausfallen soll. Das ist ein noch größerer Sieg als Sedan im Jahre 1870. Die Nachricht kam so spät, dass wir noch Mathematik und Geografie hatten. Leider. Denn es hat viel mehr Tote und mehr Gefangene gegeben als bei Sedan. Jeden Tag so eine Schlacht. Wir müssen nie wieder in die Schule. Ruhe. I slutet av augusti 1914. 26 Jahre und letzten Jänner ausgemustert. Ausgemustert, so. Willst du nicht für deinen Kaiser ein paar Serben verdreschen, guter Mann? Ja, was bei den Serben bleiben tät, die Russen... Die Russen, die Serben, die Bosniaken, die brauchen immer alle eine Tracht Prügel. Hose runter. Na, er hochwohlgeboren, da unten ist alles in Ordnung. Aber schauen Sie mal da, ich kann ja keine Faust machen mit dem Daumen. Ach so. Na, dann wirst du die Granaten mit der anderen Hand werfen müssen. Tauglich. Weiter. –25-årige Karl Kasser är bonde i Kilp i provinsen Niederösterreich. I likhet med de flesta bönder har han ingen lust att dö på ärans fält– –när det finns fält hemma som måste brukas. I över 60 år har kejsar Franz Josef härskat över området där familjen Kasser bor. I dubbelmonarkin Österrike-Ungern samsas 8 nationaliteter i 17 provinser. Det är ett rike med många folkslag och stor kulturell mångfald. Under lång tid har de österrikiska och ungerska härskarna lyckats styra denna blandning av undersåtar. Men nu hotar jätteriket att falla samman. Polacker, tjecker, rumäner, kroater, italienare och bosniaker, alla vill bli självständiga. Men än en gång ska de förenas under den habsburgska fanan i kriget. Nummer 2018. Es wurden nun alle eingezogen, die früher untauglich waren. Bis auf zum 42. Jahr. Ich musste zum galizischen Infanterieregiment Nummer 80. Das war mir nicht leicht, statt zu einem deutschen, zu einem polnischen Regiment zu müssen. Die Montur war völlig zerlöchert. Dass wir uns in unserer Flickkunst üben konnten. Hey Kamerad, kannst du mir die Jacke rübergeben? Die Jacke, kannst du mir mal geben? Also! Ich weiß nicht, wer von euch hier Deutsch versteht, aber ich sag's nur einmal, ja? Knöpfe lassen sich annähen, aber die Schuhe sind wirklich wichtig. Ihr werdet eine Unmenge marschieren müssen. Bis Moskau ist ein weiter Weg. Aber schau. Obwohl ich wusste, dass es so viele traf, war mir doch so schwer ums Herz. Ich dran dachte, alles zu verlassen, was mir lieb und teuer war. Und fortgehen zu müssen ins Ungewisse. Trots att Österrike-Ungern började kriget är man väldigt dåligt förberedd. Strategin går ut på att sätta in de största styrkorna mot det lilla Serbien i söder. Den långa gränsen mot Ryssland är dåligt försvarad. Det råder krig. De tekniska landvinningarna gör det för första gången möjligt att i ett slag mobilisera miljoner soldater. En minutiöst utarbetad logistisk plan sätts i verket. Varje soldat blir anvisad en särskild kupé och varje tågväxel ligger rätt. Fulla av iver störtar sig länderna in i kriget. Alla lika övertygade om en snabb seger. Mars 1914. Papa nous annonce que la guerre est déclarée entre la France et l'Allemagne. Le 28e, le 30e et le 147e régiment sont déjà partis pour la frontière. Les soldats sont joyeux. D'ici, on peut entendre les canons. Allez, mange. La bataille d'Edgers est confirmée. Les soldats ont pris la file et la baïonnette pendant que la cavalerie poursuivait l'arrière-garde allemande. Les Alsaciens portent en triomphe les côtes aux frontières que les avaient racinées.
10-årige Yves Congar växer upp i Sedan i norra Frankrike. Hans far är för gammal för att delta i kriget, men han minns mycket väl det förra kriget, katastrofen som inträffade 1870-71. I det kriget spelade Yves hemstad en viktig roll. Här förlorade Frankrike det avgörande slaget mot ärkefienden Tyskland och tvingades att avträda Alsace och Lorraine till segraren. Det blev ett nationellt trauma. Som fransmännen ser det kan det mäktiga grannlandet när som helst förvandlas till ett monster som man inte kan förhandla med. Och därför har man tålmodigt och framgångsrikt byggt en allians med Ryssland som även Storbritannien gått med i. Qu'il n'y avait pas d'avion en 70. Je suis pas jamais dans la Chine. Mais c'est nous qui avons les meilleurs avions, n'est-ce pas, papa? Voilà un brick avec la ses bombes sur les bords. Je les vois nulle part, tes avions. C'est normal, ils se cachent derrière les nuages. Et puis, boum, ils vont tout faire exploser. La grande bataille n'a pas encore commencé. Il y a des avions allemands qui viennent nous bombarder. On les descendra à coups de canon. Nous en avons déjà abattu entre Florentville et Carignan. Aujourd'hui, les avions Alboche nous ont survolés. Oui, ils ont changé de cap. Belges et l'Angleterre viennent déclarer la guerre à l'Allemagne. 10 nations sont maintenant en guerre. Les Belges ont fait sauter 2 ponts. Il y a aussi de la dynamite sous les ponts de Sedan. Qu'est-ce qui se passe, papa? Les Allemands. Ils approchent. Mais papa, on a presque libéré l'Alsace. Les Boches ont fui comme des lapins. C'est écrit ici. Arrête avec ça, Yves! La seule chose pour laquelle tu peux croire ce que disent les journaux, c'est la météo. Pas ce qui se passe à la guerre. Il semble que ce ne soit pas vrai. Mon père avait raison. Ici, il faut entendre les coups de canon qui n'arrêtaient pas. Aussi les tirs des fusils et des mitrailleuses. Grand-père, il parle toujours de la guerre de 1870. Se demande si toute la ville va exploser. Kriget störtar kontinenten i avgrunden. Det drar fram över tätbefolkade områden och sprider skräck och rädsla. Kvinnor, barn och åldringar flyr undan de framryckande arméerna och de dödliga granaterna mot en osäker framtid. Hundratusentals människor flyr undan den ryska armén i Ostpreussen. Från Galicien flyr 100 000 judar mot Wien. Över 800 000 belgare flyr undan de framryckande tyskarna. Men allra värst är det på Balkan. Där söker mer än 1 miljon serber undkomma de hatiska trupperna från Österrike-Ungern. Såna här scener har inte synts i Europa på över 100 år. Майка мене согрела своим руками, как крилима. А его де нигде. Само удобленима коньски копита. Каже, че сме трпели гутлие, те устояли загадене течности. Поехали сме до Ольжа. Ту спаливши им всичко и всичко забравши, заставяно тих нанзаши в голен попеля. Сидзал на тоболах с целим съмнением, душом с зимна. Горе ниж на пустыни. Онзе Емил хинг на Зевгуту. Мед им пар шхуне. И дарна, хеб ик им нит мер гезин. Ик динг фак ан хем, зоас ан мен бружен сестерс. Maremio mäßig im Mist. Wir hatten nur Zeit mitzunehmen, was in einen Koffer passte. Ich hatte nur den einen Gedanken im Kopf. Wo sollen wir bloß hin? Wo sollen wir um Gottes Willen bloß hin? I Sverige förstärker vi gränserna för att stå... Gefühl der Unmöglichkeit, Peter hinzugeben. Es
du nicht noch warten, bis du gerufen wirst? Du hast mir einmal versprochen, dass ich niemals feige sein muss. Nie. Was hat das mit Feigheit zu tun? Alle gehen sie. Ich kann nicht zurückbleiben. Dieser Krieg, er wird alles ändern, alles besser machen. Verstehst du das nicht? Man spricht umsonst, weil der stumm zuhörende Junge mit Macht sich gegen das eigene Innere durchsetzt. Den tyska krigsplanen går ut på att först sätta in armén mot ärkefienden Frankrike. Det neutrala Belgien ses mera som en passage. Inom 6 veckor ska man ha besatt Paris. Sen kan man vända styrkorna mot Frankrikes bundsförvant, Ryssland. Det är upplagt för ett tvåfrontskrig, men tyskarna räknar med att slippa det genom att snabbt oskadliggöra Frankrike. Under de första dagarna i augusti 1914 förklarade tyska riket både Ryssland och Frankrike krig. Мужчины хвастались своим мужеством и презрением к смерти, как того требовали традиции. Они не показывали своих чувств. Но я вспомнила старый военный обычай, о котором папа мне всегда рассказывал. Жены шли вслед за воюющими казаками и старались быть как можно ближе к армии. Почему же должно в этот раз быть все по-другому? Только одно слово. Война, война, война. Против кого? Почему? Царь отдал приказ, а казак не задает вопросов. 20 000 man. Марти. Terrible, Марти. Ils sont là. Les barbares défilent tout près de nos fenêtres. Nous entendons un ordre brutal. Cela ressemble à quelque chose comme Achachunchach. Fransmännens strategi är helt och hållet inriktad på offensiv. Generalernas nya doktrin förespråkar permanent anfall, vilket de hoppas ska ge dem seger. Krigsplanen går ut på en snabb återerövring av Alsace och Lorraine. Segern ska säkras genom de franska soldaternas överlägsna stridsmoral. Ingen är inställd på försvar. Men den franska offensiven kör fast. Istället dundrar det tyska krigsmaskineriet fram genom Frankrike. 3 veckor efter krigsutbrottet går tyska trupper in i Sedan. Les Allemands sont à la porte de Monsieur Benoît. Ils vérifient qu'aucun soldat ne s'y cache. Ils ont abattu le chien, car ses aboiements pouvaient prévenir les Français de la présence de patrouilles allemandes. Les Allemands, ce sont des monstres, des voleurs, des assassins, des incendiaires. Je suis sûr que je ne réfléchirai plus jamais rien de si terrible dans ma vie. Tyskarnas framryckning genom Frankrike och framförallt Belgien kantas av grymheter. Man såg Belgien som en passage och hade inte förväntat sig något motstånd.
Men belgarna försvarar sig styvnackat under parollen "Vi är ett land, ingen genomfartsled". Det går rykten om både partisaner och krypskyttar. Man beskjuter kyrktorn eftersom de kan härbärgera utkiksposter. Ovärdeliga historiska byggnader totalförstörs. Över 6 000 belgare får sätta livet till i gisslantagningar och arkebuseringar, vilket upprör människor över hela världen. Tyskarnas agerande används i motståndarnas propaganda. Krigsförbrytelser som faktiskt ägt rum överdrivs kraftigt. Av pur och skär mordlust ska tyska soldater ha slaktat kvinnor och barn. Den sortens beskrivningar sprids särskilt i Storbritannien, där det inte finns någon allmän värnplikt, utan armén är beroende av frivilliga. Arrivade nigde samoudubljenima konjskih kopita. Kaže ti som smo trpili gutlje te ustajale zagađene tečnosti. Pojechaliśmy do Orsza. Tu spaliwszy im wszystko i wszystko zabrawszy, zostawiono tych nędzarzy w gołym popiele. Siedzą na tobołach z całym swym mieniem, drżąc zimna. Gorzej niż na pustyni. Onze Emil, hinner sehr gut. Mit ein paar Schuhen. Und danach habe ich ihn nicht mehr gesehen. Ich denke vaak an ihn, so als an meinen Brüdern und Schwestern. Aber Emil miss ich am meisten. Wir hatten nur Zeit mitzunehmen, was in einen Koffer passte. Ich hatte nur den einen Gedanken im Kopf. Wo sollen wir bloß hin? Wo sollen wir um Gottes Willen bloß hin? I Sverige förstärker vi gränserna för att stå emot kriget och hålla kaoset borta. De som först kallas in till militärtjänstgöring är de så kallade landstormsmännen. Det är åldringarna inom försvaret, 35-42 år, med gamla slitna uniformer. Landstormsmännen sätts att bevaka nyckelpunkter som broar och järnvägar. I skärgårdarna ska de vara beredda på att ta emot den ryska flottan. Men snart ska långt fler svenska män än landstormsmännen beröras av kriget. Örebro, ja. En tisdag i slutet av oktober. Ja. Karlsson? Vi är en brokig skara som får trycka in och bli sjukvårdare i kronans tjänst. Lindblom? Ja. Det var bland annat 47 Lindblom. Englund? En ung montör, ja, från Katrineholm. Larsson? Ja. Sen har vi en 48 Larsson. Badmästare i Bie. Bengtsson? Ja. Och den som kommer att stå mig närmast, 32 Bengtsson. Pastor härifrån Örebro län. Alla så långt bort från sina riktiga element. Trots vår vilja att stå neutrala kan Sverige bli anfallet och tvingas in i det nya kriget. Varje övning tas på största allvar. Repetitioner under stress för att vi ska vara så förberedda som möjligt om vi hamnar under fiendens hot. Englund, vid den där typen av benbrott ska spjällarna ligga på andra sidan. Allt är så overkligt och skrämmande. Men ibland när jag tänker på det så drabbas jag av ett kraftigt glädjerus när jag tänker på vad jag kanske kommer att få utföra. Jag ber att Gud ska ge mig styrka och manligt mod och att det blir en hedlig man och soldat om striden väl stundar. Under hela året som föregått krigsutbrottet har våra möjligheter att försvara vårt land väckt politisk storm. Det här är bilder från några månader före krigsutbrottet. Vi ser det så kallade bondetåget. Inom 6 veckor ska man ha besatt Paris. Sen kan man vända styrkorna mot Frankrikes bundsförvant, Ryssland. Det är upplagt för ett tvåfrontskrig, men tyskarna räknar med att slippa det genom att snabbt oskadliggöra Frankrike. Under de första dagarna i augusti 1914 förklarade tyska riket både Ryssland och Frankrike krig. Мужчины хвастались своим мужеством и презрением к смерти, как того требовали традиции. Они не показывали своих чувств.
Но я вспомнила старый военный обычай, о котором папа мне всегда рассказывал. Жены шли вслед за воюющими казаками и старались быть как можно ближе к армии. Почему же должно в этот раз быть все по-другому? Только одно слово. Война, война, война. Против кого? Почему? Царь отдал приказ, а казак не задает вопросов. Fjorton år gamla Marina Jurlova kommer från en liten by i södra Ryssland. Som alla Kobankosacker är hennes far ständigt beredd att ge sig ut i strid. Tsarens livgarde består av kosacker som ser tsaren som en gudasänd härskare. Nikolaj den andres Ryssland är till stor del fortfarande ett feodalt samhälle. I tsarens namn styr adeln, kyrkan och militären med oinskränkt makt. Samtidigt har man Europas högsta tillväxt och en snabbt växande arbetarklass. Men det är bara ett fåtal som får del av det växande välståndet. Den stora massan lever i svår fattigdom. Allt oftare bryter ut revolter som hotar maktordningen. Den härskande eliten ser kriget som en möjlighet att säkra monarkins makt. Det splittrade riket ska än en gång enas under den rysk-ortodoxa fanan. Jag brukar inte mer att weinen, men var jag ganz froh. Da der Junge noch lebt, schleicht sich das Empfinden ein. Es wird vielleicht nicht so schlimm. Dazu kommen die guten Kriegsnachrichten aus Frankreich. In einigen Wochen ist es da vielleicht erledigt. An der Ostfront tobt seit Tagen die Schlacht. Auf der ganzen, fast 400 Kilometer langen Linie wird wütend gekämpft. Wenn man ganz still ist und aufpasst, fühlt man den Erdboden leise zittern. Es ist ein unheimliches Gefühl. Die Russen morden Frauen und Kinder in Ostpreußen. Eine, die dabei war, das auf dem Markt erzählt. Du willst mich doch bloß erschrecken. Da falle ich nicht drauf rein. Sie haben eine Frau an den Scheunentor genagelt. So. Die Russen kommen doch nicht hierher. Oder? 12-åriga Elfriede Kor växer upp i Schneidemühl i provinsen Posen. Flickan bor hos sin mormor och går i skolan i den lilla stan. Schneidemühl ligger i utkanten av Tyskland, bara några kilometer från gränsen till den del av Polen som behärskas av Ryssland. I likhet med många andra skolbarn i Europa börjar Elfriede att skriva en krigsdagbok den 14 augusti 1914. Wie heißt es doch so schön im deutschen Dichterwort? Viel Feind, viel Ehr. In der Schule haben die Lehrer gemeint, wir hätten die vaterländische Pflicht, nicht mehr fremde Wörter zu gebrauchen. Ich habe zuerst nicht gewusst, was sie damit meinen. Beginnen wir mit dem Französischen. Eine Sprache, die sich wie ein Krebsgeschwür in unserem schönen Deutsch breit macht. Jetzt ist mir klar, man darf nicht mehr Adieu sagen, weil es Französisch ist. Es ist uns eine Ehre, leb wohl oder auf Wiedersehen zu sagen. Meinetwegen auch Grüß Gott. Wir haben eine kleine Blechkasse gekauft, in die wir 5 Pfennige legen wollen, wenn wir uns versprochen haben. Der Inhalt dieser Kriegssparkasse wird zum Einkauf von Strickwolle für unsere tapferen Soldaten verwendet. Aber meine Mama sagt immer... Wir bezeichnen eine deutsche Mutter nicht mit diesem weichlich gallischen Namen. Mama muss ich von nun an Mutter nennen. Aber Mutter ist nicht zärtlich genug. Ich will Mutchen sagen. Das kann ja interessant werden. Fesselnd, Elfriede. Es heißt fesselnd. De tyska militärstrategerna räknar inte med något snabbt ryskt angrepp. Men redan i mitten av augusti 1914 tränger 2 stora ryska arméer snabbt fram genom Ostpreußen. Tsarens plan är brutalt enkel. Miljoner soldater skickas mot Berlin. Efter bara några dagar befinner sig tyskarna i ett 2-frontskrig. Geben um zu sterben. So wahr uns Gott helfe,
Amen! Das Schwören hat einen halben Tag gedauert, denn es wurde auf 5 Sprachen geschworen, weil so viele Nationen zusammenkamen. Alle waren schon sehr erschöpft, denn die Menage war da schon so schlecht, dass wir glaubten, verzweifeln zu müssen. Und dann marschierten wir in voller Rüstung unserem Elend entgegen. Eiskalt überlief es uns, wenn wir daran dachten, dass es bald ernst würde. Demi-Tour! Marsch! Stell dir vor, ausgerechnet in Neuruppin ist noch ein Platz frei geworden. Das ist ein echtes altpreußisches Regiment. Nee, Peter, französisches und russisches Geld ein. Wir trennen die Geldscheine dann wieder aus, weil im Falle einer Gefangennahme hingerichtet werden kann, wenn sich französische Banknoten bei ihm finden. Nee, ihm nur deutsches Gold ein. Mir geht es heute noch los. Gleich in die Kaserne. England hat uns den Krieg erklärt. Hast du was anderes erwartet? Wir sind alle gegen uns. Alle. Es ist zu spät, Karl. Danke, Mutter. Das werde ich dir nie vergessen. Den 4 augusti förklarar Storbritannien Tyskland krig. Angreppet på den neutrala Belgien väcker vrede och ilskna britter plundrar tyska butiker. 100 000 man skickas till det lilla landet. När världens mäktigaste nation med alla sina kolonier nu ger sig in i kriget förvandlas det från en europeisk angelägenhet till ett krig som hotar att infatta alla världens nationer. Men de nordiska länderna gör allt för att hålla sig utanför. Redan samma dag som Tyskland förklarar krig mot Frankrike utfärdar Sverige en neutralitetsförklaring. Om neutraliteten kommer att hålla vet vi inte. Belgien hade aldrig bett om kriget men blev ändå söndertrampat. Sverige är också omringat. I öster har vi Ryssland, i söder Tyskland och i väster går de brittiska krigsskeppen. Och även om neutraliteten håller så kommer den att kosta. Vår ekonomi är beroende.